Tjena allihopa och varmt välkomna till en helt ny episod av MFB. Idag, dagens avsnitt tillsammans med Adidas. Vi, MFB här, vi kommer bli utfrågade till skillnad från sist. Vi kommer köra ett quiz med den legendariska hosten M9, Martin Mutumba. Tack så mycket killar. Och det är inte ett vanligt quiz. Nej. Det är det ultimata fotbollsquizet. Det är VM, ni ser här lagen. Vad representerar vi? Folk då tror det är Flamingo, men det här är Belgiens borta. Hazard brorsan. Musti? Det här är Tyskland, Germany. De kommer vinna VM. Det här är Japan. Borta. Nice. Men fattar du? För vi är borta just nu. Vi spelar Qatar. Reglerna är enkla. Jag kommer ställa frågor och ni kommer få räcka upp handen. Och jag kommer ställa en fråga som till exempel, vilka klubbar har jag spelat i? Så räcker upp handen och den som räcker upp handen först där får svara. Chelsea? Nej. Du har ju blå på dig. Det är blå. Det är Argentina. Det är Argentinien. Så att jag kommer ställa frågor och sen får den som räcker upp handen först, den får svara. Vad heter Adidas VM-boll? Al-Rihla. Helt rätt. Och vad betyder Al-Rihla då, Hassan? Vad betyder det? Det är ingen bonusfråga, visst? Nej, det är ingen bonusfråga. Det behövs inte, Mustafa. Och jag har poängen med svara? Nej. Ja. Nej. Resan? Nej, du har inget. Jag fick poängen. Jag fick poängen. Sluta fuska nu. Vilka klubblag har Benzema spelat i? Lyon och Real Madrid. Ja, Lyon och Real Madrid. Helt rätt. Va? Bara? Ja, bror. Fan vad minusspelare, alltså. Kom in här, det är så enkelt, ja. Fortsätt, bror. Vilket landslag slog ut Sverige i kvartsfinalen i VM 2002? Bror, jag föddes 2002. Yes. Italien? Nej. Fan! Vänta, förlåt, kvartsfinal? Ja. Se, valla, Sverige har kommit i kvartsfinal, respekt. I VM 2002. Fan vad sjukt. Jag vet inte, alla. Pass. Jag gissar. Får jag ett minuspeng om jag gissar? Nej. Okej, Grekland. Nej. What the fuck? Ska jag kan ge en ledtråd. Ett afrikanskt land. Va? Afrikanskt land? Ja. Elfenbenskusten? Nej. Ghana? Nej. Ja, bror, du kommer gissa alla afrikanska lag. Alla torskade! Nigeria? Nej. Bra. Alla torskade, bra. Gå vidare. Vad är det? Svaret var Senegal. Oha, det är bra, det är antingen Ghana eller Senegal. Nu har vi en bildfråga. Okej. Okay. Oh, yes. Bilden. Vilken tröja är det här? Det är Belgiens landslag. Yes. Tack så mycket. Fel. Va? Jag skojar bara. Spaniens. Nej. Danmarks. Nej. Jag kan gissa. Det är deras tröja. Bro, det är mellan två olika länder just nu. Ja. Danmark. Nej. Jag har sagt Danmark. Aha, nej, okej, förlåt. Correction. Yeah. Polen. Nej. Ja. Belgien. Senegal. Svaret är Wales. Bror, vad är Skottland? Skottland, bror. Bror, de har inte Loch Ness. De har ingenting, bror. Yani Skottland är till med mer. Det är ett land. Men fan, bror, jag kör Wales. Jag är Gareth Bale. Bror, vad heter det? Bror, Gareth Bale. Det är en stad, bror. Nästa fråga. Bror, vad är det, ja? Det är en bildfråga igen. Okej. Jag visar, vänta. Jag kan den här. Vad heter den här skon? Copa Mundial. Helt rätt. Tack så mycket, bror. Älskar. Copa Mundial. Tack så mycket. Och jag kan se också vem som hade på sig den. Ronaldinho. Ronaldinho, David Beckham, många spelare. Vem har gjort flest VM-mål genom tiderna? Ronaldo. Nej, fel. Maradona. Fel. Pelé. Fel. Jaha, jag skulle också säga Pelé. Va? Vänta, mest VM-mål. Det var Ronaldo. Jag kan ge en ledtråd att den tröjan sitter här och det är en anfallare från det landet. Det landet. Gomez? Nej. Var det inte Gomez? Nära. Han som är i kläder. Jag börjar kolla på alla sådana jobb. Son. Nej. Japan. Det är Sydkorea, bra! Nej! Svaret är Miroslav Klose. Klose! Jag var gulens, ja! Jag var skit nära. Jag var jättenära, jag är ny Klose. Klose. Men vänta, bror. Miroslav Klose på riktigt. Han kan bara nicka, bror. 16 mål. 16 mål? Vad heter den här spelaren? Serge Gnabry. Helt rätt. Tack så mycket. Vad heter han? Yes. Skepta. Fel. Stormzy. Rätt.
Är rätt på riktigt? Det är rätt. Du skämta! Och han är inte med i VM. Han är bara med i Adidas-kampanjen. Jag ville lalla bara där. Jag trodde det var Mostak, valla. Vilken av dessa länder har inte vunnit VM? Uruguay, Argentina, Tyskland, Belgien, Spanien. Uruguay. Fel. Va? Ja. Alla får ett svar. Alla får ett svar. Belgien. Rätt. Ja, det är Belgien. Vilket år är varje Messi ifrån? Vadå? Vargen? Varje år. Varje Messi. Är varje Messi ifrån? Ja. Här, jag har. Aha, okej. Okay. Ja. Ja. Ja, börja. 2012. 2012, vart börjar du ifrån? Det andra. Det här? Nej, höger, höger. Här? Nej, bror, ett steg höger fram. Det här? Ja. Vilket år säger du det här? Det där, antingen 2008. Fel. Får jag gissa? Va? Får jag gissa? 2006. Yes. Ah. Och det här året? Jag sett han alla. Och vad säger du här? 2010. Yes. Okej, 2014. Ja. Bror, jag ska åtsa nu, jag svepa allt. Jag bara gissat. 2018-2022. Helt rätt. Flax, walla. Walla, flax. Det är alla VM. Det är alla värsta flaxen. Det är alla VM. Nej, nej, det är ett mönster, bror. Fyra år mellan. Ja, alla VM. Fyra år. Vem är det här? Vi har nämnt den här spelaren innan. Har vi nämnt den? Idag. Från Asien. Från Asien? Då är det sån. Helt rätt. Helt rätt, alltså. Bra jobbat. Är det sån? Yes. Ja. På riktigt? Ja. Va? Det är det enda lammet för alla frun. Det är det enda kjolet från sitt skola. Jag kunde ha kjolet alla. Vad ska det vara, bror? Vilket land vann VM 2018 och vilka mötte de i finalen? Ja, kör gissa. Tyskland, eller? Fel. Det var Frankrike som vann. Ja. Och de mötte Argentina. Fel. Va? Ja. På riktigt? Nej, du ljuger nu. Jag hade rätt om Frankrike. Ja. Men fan, vad fan? Ja. Var det mot Kroatien? Rätt. Åh, oh, vi sa! Ja, Modric, Modric. Vad blev matchen? 2-0. Nej, det blev fett många mål. Jag minns att man öppnar dem bra. på ett vänskapligt sätt. Matchen blev 4-2. Nästa fråga är en bildfråga igen. Okay. Det här är min. Avsluta mottot. Känd Adidas motto. Jag kan det, bro. Impossible is nothing. Helt rätt. Oh. Jag älskar er Adidas. Jag kan bara merchandise. Jag älskar det. Jag älskar också. Vet du, jag tyckte på. Nästa fråga är. Bildfråga. Hur många procent guld består VM-pokalen av? 99,7. Fel. Va? Det var ju det. Men nära? Nära? 99,9%. Nej. Alltså max, 99,99. Alla får säga en siffra var, okay. Och den som är närmast vinner. Okej, okay, jag säger... Och det är under 90. Under 90? Ja. Jag säger 87. Okej. Okay. Jag säger 80. Jag säger 70. Jag har rätt. Jag ska bara göra matte i huvudet snabbt. Ni båda hade rätt. Vänta, va? Ni båda hade 75 rätt. Eller? Ja, det är 75. Ja, vi avbryddar neråt alltid. Han bara, du under 90. Och resten av 25. Jag tycker inte bra. Och resten av 25, vad består det av? Brons. Okej, är det så? Ja, man kommer etta och trea om man vinner. Om man kommer etta i, så vinner vi. Okej, nice. Nästa fråga. Han var mycket ändå guld. Vilket år hölls första VM? 1954. Fel. 1952. Nej. 1950. Ja, 1956. Nej, vi gör så att alla får svara. Alla får svara och den som kommer närmast. Okej, okay, han sa började nu. 1940. Okej. Okay. 1956. Nej. 1970. Nej. Vem var närmast? Hassan hade rätt. 1930. Ja. 1930! Hade de boll, ja! 1930, det bonusfråga är vilket land vann DVM? Uruguay. Helt rätt. Värsta flexen, alla. Värsta flexen. Jag ska vinna det första i EM-året. Jag fick 2 poäng, visst? Vad heter den här bollen? Vad heter den? Yes. Jag vet inte, Beckham sköt ut den från arenan. Den heter The Ball. Nej, rätt svar är Telstar. Nice. Vilket år spelades VM i Sverige? Har VM spelats i Sverige? Det har aldrig hänt. Det är kuckfråga. Nej, det hände. Och Sverige kom tvåa i det året. Simba.
Har Sverige kommit två i VM? I vilken sport? Vänta, låt mig gissa, 1974. Nej. Okej, vänta, är det annan? Okej, 1930 eller Uruguay? Närmast, 1958. Finalen spelades på Råsunda IP. Friends Arena, bror. Eller två, bror. Var kommer nästa VM vara som är 2026? Sydkorea? Nej. Det spelar ingen roll för man får inte dricka öl. vänta, om Qatar... Ja, vänta, jag tror jag vet. Turkiet, va? Nej. Ryssland. Okej, sen kontinent ser vi alla får en chans. Ja, exakt. Nordamerika. Då jag vet. Ja, jag gissar USA. Alaska, Bram. Är det rätt? USA? Det är Kanada och Mexiko och USA som kommer dela på VM. Fan, nice! Nästa är en bildfråga. Ja, bro, det är samma bild, bro. Det är samma. Vilken tröja är det här? Spanien. Helt rätt. Oh, vad svårt! Josef, alla du har fått värsta flaxen med frågorna. Jag ska komma tillbaka, alla kom där. Nästa fråga är igen en bildfråga. Namnge alla spelare på bilden. Hämta den på det. Son. Ja, yes, han är klar. Yes, han är klar. Han kan ta den. Ja, bro, det är fyra jag inte kan. Next, alla. Det är Messi. Han spelar i Argentina. Bro, om du inte kan resera den. Saab en Benzema. Vi har Stormzy. Vi har Son, min fucking broder. Han har Honda, du vet. Yeah. Värsting. Sen vi har den här mustiga han sa i Tyskland. Vad heter han igen? Nabil Öst. Nabil Fakir, va? Nabil Fakir, bror. Eller Ben Yedder, kanske. Och sen han bredvid, det är Vinny Junior. Ja. Sen han i Spanien, han heter Gomez. Och sen han bredvid, han spelar Ecuador. Ecuador. Serge Gnabry, Hakimi, Benzema, Messi, sen det där är Pedri. Längst till vänster är Son och han är mitten. Ah, boja! Han kan inte ha fått det rätt, jag tyckte Bellingham. Det är Bellingham. Bellingham, just det, England. Bellingham. Vilket land har vunnit flest VM? Oh, den var bra. Brasilien. Nej. Helt rätt. Va? Helt rätt, nästan. Bra jobbat. Nästa fråga. Det snabbaste målet i VM någonsin. Oh. Ja, det är under en minut. Det är under en minut, vi alla kan komma överens om det. Men vilket lag? Vem var det? Vem var det? Var det någon känd fotbollsspelare? Nej. Han var känd, jättekänd. Han var känd. Han var. Mm. Michael Owen. Nej. Och kommer från Asien. Paul Scholes. Nej, ja, det är ett Asien. Land från, som ligger mellan som ligger i Asien och Europa. Özil. Ja. Mesut Özil, bror. Får jag gissa på sekunderna om jag har rätt? Ja. 12 sekunder. Svaret är Hakan Şükür som gjorde mål efter 11 sekunder. Ja, en känd dram. Hakan Şükür. 11 sekunder? Ja. Åh, ja, ni bra, han firar då, blir 12 sekunder. Hur många mål gjorde den riktiga Ronaldo VM 2002? Totalt? Ja. Under hela VM? Under hela VM. 10 mål. Han gjorde 16 mål. 12. Rätt svar var 8, så det är närmast. 8? Uff, hade han gjort 9 hade varit sjukt, för han vunnit 9. Hur många VM har Uruguay vunnit? En. Två. Rätt. Ja, snälla! Han är i form, han är i form. Vilket år var det andra? Jag är halv uruguayan, vet du va? Under vilket år använde sig Maradona av handen genom att göra mål? Guds hand, vilket år var det jag? Jag vet det här. Mm? Jag vet det. Ja. Argentina. Det var det där året, 98. Fel. 02. Bro, Maradona fram! Maradona! Man säger 0-2! Därför var du Tupac, du säger typ Maradona. 94. Nej. Det är bra. Bro, 90. Det är mycket längre bak, 90, jag säger 78. 86. Bro, enligt Tomma, han är Dracula, bror. Han är odödlig, valla. Han är Nolia, bror. Han var 2002. Han var 0-2. Han gick gymnasiet, Tomma. Han spelar korten, bror. Hur mycket väger VM-bucklan? Approximately. 95% guld, 75% brons. Jag skulle säga 3 kilo. Nej va? 6 kilo. Guld ändå. Guld väger fram. Ja, det är det. Jag har en guldkrapp, jag skulle säga typ 14. 14 kilo? 14 kg. Nej, du känner inte din egen, ditt eget folk. Du trodde han till press fram. Den väger 6,1 kilo. Ah. Mm.
Bro, tänk dig, du har sprungit 95 minuter sen du håller så här. Du har fått första krampen i axlarna och har inte pallat. Jag vill inte ens vinna VM, bro, bara för att inte bära upp det. Nämn fyra spelare från Sveriges VM-trupp 2002. Hur många, hur många? Fyra spelare. Vi kan börja. Okej. Okay. Ja. Fredrik Ljungberg. Yes. Henrik Larsson. Yes. Zlatan Ibrahimovic. Yes. Andreas Isaksson. Eller vad han hette. Ja, han hette så, va? Sista frågan. Vilket lag vann VM 2002? 2002? Mm. Ja. Brasilien. Rätt. Kolla, jag räckte upp handen först. Du fuskar på det. Ja, han fuxar! Han fuxar! Nej. Jag hade handen uppe. Nej, walla, du bror, du har alltid handen uppe. Ja, jag sa, varför är det så? Skjuta händerna, vad är det? Han bra. Skjuta ner det. Nu var den så. Annars var den så. Hela matchen, det har varit så bra. Vart är då? Ey, vart är då? Dålig förlorare, walla. Kom in. Ja. Ja, det är det jag ser. Bra, walla. Vad händer bra, walla? Okej, grabbar. Nu är vi inne på nästa moment. Där vi kommer göra lite fysiska övningar med bollen. Och det vi kommer att börja med är översiktsfinten. Okay. Yes. Den som gör den snabbaste översiktsfinten. Och det bästa översiktsfinten. Bästa översiktsfinten. Man ska kunna gå på den. Yes, han misslyckades. We get him next time. Jalla, Josef. Man har tre chanser var. Man har tre chanser var. Snyggt. Tusen. Aj, aj, aj! Vad fan var det där? Det var inte så översteg! Det gick in i mål! Det där var understeg, va? Det var bara en. Det var bara en. Det var dåligt. Vad är det där för översteg? Ja. Men nu gör bara första var bättre. Ni är skittråkiga. Jag flera. Nej, men jag sköt bollen för långt fram. Nu måste jag ha nuddat bollen. Och nu det är en mot en. En mot en. Det är drömläge. Nedved mot Jappstam. Ja. Japp till mig bara bra. Jag låser. En, två, tre. Let's go. Det är bra. Alla det är bra. Kolla det bra. Men vet du vad det är? Kolla det bra. Nu i videon då kommer vi göra X2. X2. Nu, sista chansen. Han fintar sig själv. Han fintar inte ens backen. Men han fintar lite långt ifrån. Han fintar här ifrån, bror. Sista. Tunnel. Walla, du tunnel. Den var snyggast. Den var snyggast, faktiskt. Han kommer närmast mig. Han kommer närmast, men jag kan visa hur jag skulle ha gjort dem. Okej, får jag vara bakom? Yes. Så blir det fel bara för det. Okej. Oj. Okej, alla för snabba fötter. Skippa man den där. Alla för snabba fötter, alla. Och sen målgest, målgest. Målgest. Var det där? Det är fejl. Vinnaren är... Belgium. Rodgers. Belgien. Ett poäng till Belgien. Ja. Han behöver poäng. Ett poäng till Belgien. Nästa utmaning kommer vara bästa målgest. Okej. Okej, så man skjuter, gör mål och sen målgesten. Man gör mål och sen gör målgest. Riktig inlevelse. Riktig inlevelse, alla. Riktig inlevelse, alla. Bro, man trodde Champions League som all, ja. Kör. Jag ska göra om Fernando Torres friläge. Okay. När han missade det där friläget. Så du ska sätta den nu? Jag ska göra om. Jag ska göra om scenariot bara. Jalla Torres. Jalla Torres. Hey, stopp nu. Du har kommit. Bra, Josef, bra. Du gjorde om scenariot bara. Josef, du har gjort om scenariot. Det är exakt så som det var, Bram. Bram, den är här fortfarande. Josef, du har inte gjort mål, Bram. Det är kontring, bro. De har gjort mål Josef, nu. Josef, bollen har inte gått in. Alla var bollen. Alla var bollen. Den var bra, alla. Jag tror så. Är ni med, eller? Kör, kör, bror. Japan, bror. Japan. Ja! Valla, han syns av publiken! Hej, det är bra! Och vinnaren är Japan.
Och hur såg målfesten ut? Boom! Explosivt, sån bror. Nästa utmaning. Det har funnits en månad som heter Higuaita. Är det Higuains bror eller vadå? Nej, jag tror att vilken land? Mexiko var det? Colombia. Colombia, han står Colombia. Han är en fantastisk redning där han klackade bollen. Oh. Skorpionen! Jag kan den där. Skorpionen. Och det är den vi ska göra nu. Ska vi göra den? Ja, jag kan göra den. Göra bror, jag är farsad. Vi ska göra den från min rygg. Kommer gå sönder. Den är redan sönder. Kan man ge upp redan nu, eller? Bro, alltså, Josef, jag skulle säga att han är mest så här rörlig. Han kan dansa och sånt. Jag och Hassan, vi är två stela plankor. I huvudet. Och därifrån så tajmar vi bara in. Kör. Aj, aj, aj. Vi skiljer. Nästa utmanare. Tyskland. Yes. Nej, du har dåligt katt, Du ryggade den, Walla. Du är riktigt snål, liksom, ska jag skulle bli. Det var nära. Bro, jag vet inte hur jag ska göra det här, Walla. Man måste vara vig. Jag är inte vig. Kör. Jag Lasse. Vänta, jag ska hoppa och sen ta upp benen. Ja. Hoppa, alltså kolla, var så här först i luften, sen ta bam. Asså, du är samurai från Japan. Kör. Ja. Det går inte. Det går bra. Okej, kör nu. Nej, Hakimi i Marokko. Vet du att Hakimi är världens snabbaste fotbollsspelare? De säger så, men han kommer nästan upp i 40 km i timmen. Och där, nu ska vi börja, vi ska tävla. Ni tre ska få tävla med varandra och vem som springer snabbast. När kör vi? Jag kommer säga spring, inte gå. För att då kanske nu någon har börjat gå. Okej? Klara. Färdiga. Klara. Färdiga. Spring! Bror, jag! Han flyttar hela målet, Walla! Hey, vad är det här för ABS-bromsar, Walla? Vilken fan! Hey, de här bromsarna är från Biltema, Walla, vad händer? Fucking bromsskivor för 33 kronor, Walla! Vi vinner det tills. Abor. Jag hade frågan i den förra utmaningen där vi pratade om Maradonas Guds hand. Okay. Han gjorde mot England. Uh-huh. Och vi ska försöka efterlikna det målet. Den som kommer närmast till att efterlikna det målet, den vinner. Okej. Eller vänta, får jag en gång till? Jag vill ha den lite högre upp. Men jag, alltså om jag var lika lång som Josef, det skulle vara perfekt. Men jag är lång, bror. Jag måste... Kör. Är vi redo? Aha. Aha, sådär. Guldhanden hit. Okej, den var bra. Vinnaren är Tyskland. Yes! Germany! Nej! Nästa utmaning kommer vara det legendariska målet från Henrik Larsson där han språngnickar in bollen i mål. Just det. Flygande nicken. Han hade flätor då, han hade långt hår, flätor. Flygande nicken. Han var rakad. Ja, det var det jag menar. Barca. Jag tycker Assa börjar på det här. Assa, börja du. Ja! Jag tänkte på den där Zidane. Jag gjorde så, du vet. Hassan, du måste göra om. Han var helt rakt. Det var jättedåligt. Vad är det där, bro? Nej, det är ingenting för stela stelisar. Jag fick den ögat, Walla. Ja, ett öga rött, har vi läst boken? Har vi madrass någonting? Man tror vi gör sticksal, Walla. Håll ute. Åh, det där är fint! Okej, det var bra. Det där är fint. Sen molken! Mycket fint, bra. Vad skönt!
Walla nej! Tyskland, det var dåliga kast från mig. Det var dåliga kast från mig. Ja, det var dåliga kast från mig, men det var inga bra språngnickar heller. Men bro, jag tycker jag borde vinna bra. Då är det ditt fel. Nej, vi har en klar. Sen har vi Belgien som vi har Belgien som vann. Belgien som vann. Och det var någon rolig där när han hittade en 500 på marken. Ja, valla, valla. Men annars du vann. Annars du vann. Nice. Grattis. Men jag tror inte det där är Belgien alltså. Ja, jag tror fortfarande att det är Belgien. Det är någon annan flagga alltså. David Beckham är känd för sin träffsäkerhet. Okay. Så nästa utmaning kommer vara att ni ska träffa ribban. Ooh, och crossbar. Poängen är 5 poäng varje gång man träffar ribban. Okay. Ooh, så kan nu alla kan göra comeback. Så alla kan komma comeback. Bro, du äta, vad ska du comeback? Du har bara fått poäng på teorifrågorna. Omöjligt. Jag ska visa er nu hur David Beckham gjorde. Han var en stor inspiration för mig. Ja, du är uppkörningen va? Det var två steg han tog alltid. Men jag vill ta en till, du vet. För det är New Kid. Intens. Åh nej, det där är Cristiano. Det kan man inte sätta sig på. Jalla. Hörna. Bror, så ribban uppe, inte det där bra. Pricken, du hade fått noll där. Martin. Ja, det är där jag säga, om jag träffar ribban, jag vill att det här ska vara en game over om jag träffar ribban. Yeah. Om jag träffar. Yeah. Det är låg sannolikhet, men det kan hända. Det blir game over. Det blir game over. Vad man ska göra, jag vet. Det var fint. Det var fint. Det var fint. Du skulle ha vunnit, du skulle ha vunnit lätt. Kör, visst det. Har ni sett Michael Jordan när han gör en sån här, han blundar och han skjuter en free throw? Ja. Jag ska göra samma sak fast jag ska blunda med ribban. Backa den här, jag blundar nu. Bro, fortsätt blunda och gå ut. Vi fick från centralen att du får 20 poäng. 20 poäng om du träffar. Om du träffar på. Hey, den här centralen. Hey, den, är den här centralen från Belgien eller? Va? Okej. Abo! Nej! Ey, valla, ey, det här går inte! Valla, det här går inte! Mamma sa, ey! Valla, det går inte så här! Det är grejer! Vi har Japan på andra plats och vi har Belgien som ligger sist. Men du har chansen att träffa ribban med en rabona och då vinner du hela. Okej. Jag tror nästan det är omöjligt alltså. Nej, tro på det här. Impossible is nothing. Impossible is nothing. Adidas reklam. Nej, jag minns när jag spelade fotboll förut. Jag värvde upp så här. Ja! Ja! Hej, vad sjuk! Hej, vad sjuk! Yes! Vad gör du? Vad gör du? 400 kilo. Ja, vi torskar. Ja, det är sant. Vi kan inte fira när vi torskar. Oj, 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 killar. Vilken avslutning vi fick. Vilken avslutning vi fick. Ja, jag måste ta ut med. Jag måste ta ut den här luren här. Jag vill inte höra centralen längre. Vi har en vinnare i Belgien. Grattis, grattis, grattis. Nej, vilket skott. Vilket skott. Jag har aldrig sett något liknande. Hur känns det? Oj, ryck upp dig, mannen. Det är VM. Hela världen kollar på dig. Tackar, mamma. Min mamma, du kollar på mig rakt. Nej, du är från Belgien, Bram. Mamma, jag älskar dig. Det är rakt. Du är från Belgien. Åh, nej, halv belgiansk. Det passar på det, nothing. Du kan komma från Irak och Belgien. Tack till alla som kollar. Så, tack för att ni kollade på den här videon. Det var skitkul att köra fotboll för en gångs skull. Inte bara sitta där och vara lekexpert, du vet, gissa fotbollsspelaren. Vad tänker du, Martin? Nej, var det kul idag, eller? Jag tyckte det var jättekul. Frågorna var roliga. Ja. Men jag tyckte det här, när ni skulle köra de fysiska momenten, det var det roligaste som jag gjorde. Alltså, det enda jag inte förstod är att hur bra jag än är, men ändå jag hamnade sist. Eller andra, du är bajs, bro. Du kan bara säga information, bro. Du kan inte flygande nicken. Såg du mitt flygande nick? Bro, jag är på att flyga ut härifrån, alla. Men tror vi platsen i Rickeby United? Du, efter det har sett. efter en lång provträning så kanske det går. Provträning på 4 månader. Men ej, grabbar, vem tror ni vinner VM? Jag tror starkt på Frankrike i år. Frankrike? Ja. Det är klart, du går bara ut. Jag tror på Mexiko. Messi.
Jag tror Saudiarabien. 100%. Så tack för att ni kollade på videon. Glöm inte att likea den och vi hörs nästa gång. Tack så mycket.